Vi är hemma hos Mikael Wiehe i Malmö och det har bara gått en halvtimme sedan beskedet. Bob Dylan får litteraturpriset. Vad säger du? Vad kul, säger jag. Vad kul för Bob Dylan att få världens finaste litterära pris. Vad kul för Svenska Akademin att våga sig utanför Elfenbenstornet och ge priset till en folklig trubadur. Vad kul för oss andra som skriver låtar att liksom själva konstformen har ju nu fått liksom en klapp på axeln. Så att, jag tycker det är hemskt roligt. Hur pass förvånad är du? Jag är mycket förvånad. Glatt överraskad. Men jag tycker att det är rimligt. Bob Dylan har som sångskrivare brutit helt ny mark. Han har tagit detta att skriva musik och text tillsammans, för det är ju en speciell konst i sig, va? Det är varken komposition eller poesi, det är en kombination av det, och det har han tagit till ett helt nytt ställe. Du har översatt flera av hans texter. Hur är han som litterär gestalt? Jag har översatt mellan 40 och 50 av hans sånger. Jag betraktar mig själv som hans officiella översättare i Sverige. Och det, jag läste någonstans att översätta är konsten att misslyckas varje dag. Mm. Därför att flytta över en text till ett annat språk när det dessutom ska vara liksom rytmiskt och det ska vara rimmat på samma sätt och det ska gå och sjunga och låta lika bra. Det är värre än en super Rubiks kub. Är han svår att översätta då? Ja, han är svår därför att han skriver på sitt speciella vis. Man vill ju gärna ha fram det, och han bygger sina sångtexter på en sorts mellanrum mellan orden som jag inte kan förklara kort, men det gör honom speciell. Mm. Till sist då, andra favoriter. Vem hade du hoppats på? Vem tänker du på till 2017 hoppas du ska få? På min speciella Nobelprislista står Le Carré, som precis har kommit ut med sin självbiografi. Alltid med, jag tycker han skriver lysande. Om precis ett år vet vi svaret. Tack så mycket, Mikael Wiehe. Tack.